PowerPoint som virtuell bakgrund hittar du genom att klicka på Dela skärm och sedan välja fliken Avancerat. Och här klickar du på PowerPoint som virtuell bakgrund och så väljer du Dela. Och då får du leta upp din PowerPoint och välja den och så klicka Öppna. Och det som nu händer, det är att min PowerPoint, den omvandlas till stillbilder. Och varje stillbild blir en virtuell bakgrund. Och jag har här nere pilar så att jag kan navigera mellan de olika bakgrunderna. Det här med att det blir stillbilder, det gör att hade jag haft animeringar till exempel så hade inte de fungerat. Men det är ändå ett par grejer som gör att jag är ganska förtjust i PowerPoint som virtuell bakgrund. För det första så kan jag ändra min egen storlek och placering. Jag klickar på videobilden av mig själv och så kan jag dra för att ändra storleken och jag ser ju exakt hur det här blir. Sen klickar jag utanför när jag är nöjd. Jag kan inte dra den utanför fönstret utan för att hamna precis där jag vill vara så får jag helt enkelt flytta mig. Jag rullar stolen en bit hitåt så blir det jättebra. Det andra som jag gillar väldigt bra med PowerPoint som virtuell bakgrund det är att det är lätt att se vad jag själv gör. Jag ser ju exakt vad det är som händer på skärmen. Och den tredje grejen jag gillar är att det är väldigt enkelt och smidigt att spela in i läget PowerPoint som virtuell bakgrund. Jag har inspelningsknappen tillgänglig här precis under och jag kan klicka för att starta en inspelning. Och sen kan jag köra igenom min presentation och prata till mina bilder. Och när jag sen kommer till slutet så väljer jag att stoppa inspelningen. För att få min inspelning helt färdig så behöver jag även avsluta mötet. Så jag klickar på knappen avsluta och väljer avsluta mötet för alla. Så hon behöver bearbeta inspelningen och det kan ta en stund. Men när det är färdigt då får jag upp ett filfönster där jag hittar filmen som är inspelad här. Skulle jag råka stänga den här rutan och vill hitta filmen igen så tycker jag att det enklaste sättet är att gå via Zoom-programmet. Och då klickar jag på möten och så klickar jag på inspelad. Och här kommer jag att hitta alla inspelningar jag har gjort. Och högst upp finns den nyaste jag gjorde. Och klickar jag öppna här så får jag upp den mappen igen och hitta min film.